the boys. Thank you. Det här var bilder ur det lundenska turnélivet. Mm. Slutade en turné här i december, tror jag det var. Ja. Och där håller på i 2 månader. Det slutade Växjö. Mm. Är det alltid så här livat, konserterna? Det är inte alltid så här. Ja, det kan det ju vara. Men det här var ju särskilt då, eftersom det var sista spelningen på en turné. Mm. Tycker du om turnélivet? Jag tycker om turnélivet, ja. Det gör jag. Ända tills det är 2 veckor kvar. Vad händer då? Ja, då har man hunnit bli så asocial så man börjar längta till någon lugn igen. Vad är det du tycker om i turnélivet? Ja, det är jävligt svårt att förklara faktiskt vad det är för någonting. Det är ju för att spela, för att göra det här, för att resa. Det är ju en slags resa. Om du börjar för 2 månader sedan så är det ju en resa in i någon slags ingenmansland som man aldrig vet vad man möter när man kommer, vart man kommer. Det är en frihetskänsla också. Ja, det är det. Ja. Framförallt. Och sen är du då också under det här resan när du är föremål för en ganska smickrande uppmärksamhet. Det är lite drag omkring det. Det är lite roligt att vara en del på turnéerna i svensk landsförstad, antar jag. Ja. Eller har det sina nackdelar? Jo, nej, det har väl sina nackdelar. Ja. Men det har inte stickat under stor, men det är roligt naturligtvis. Att det är draget, att det är vad det handlar om ett tag för en själv. Liksom, man möter folk, arrangörer. Gör de här showerna, sätter upp shower och maxar upp spänningar framför shower och så. Jag har inte sett många som ser ut att ha så roligt med publiken som du har. När du snackar mellan numren. Nej, men det är nog viktigt, tror jag. Mm. För annars... Rock and roll kan ju bli ganska tråkigt annars. Först hörde du talas om det.
så var det som författare till en bok som heter Jack. Du är alltså författare och rocksångare, rockartist. Mm. Det här författarlivet är ju ja, mindre sus omkring, det är stillsammare, ensligare liv. Ja. Blir du inte så, blir du inte av det här rocklivet, gör inte det att du känner dig nervös att sitta ett halvår och skriva en bok, sitta alldeles stilla i tystheten någonstans? Nej, de där två sakerna kompletterar ju hela tiden. Mm. Jag tror inte det skulle gå för mig att åka runt och turnera hela året. Nej. Runt, va? Jag skulle nog bli galen. Det var två slags liv, kan säga. Men du får ju aldrig någon integritet eller ensamhet eller någon att vara i fred på en turné. Det kan göra en galen. Va? Och så omvänt när du skrivit boken längtar ut då på? Ja, visst. Då börjar man ju tycka att vad fan är det här för någonting att sitta i en kammare och knattra på en maskin. Lite del. Men innan du började skriva böcker, innan du började fånga rock så kände ingen till det. Då var det ung och kofödd nästan. Du föddes alltså för vadå? För 31 år sedan? Ja. Stockholm. Stockholm var det? Stockholm. Ja. Vi var, aha. Vi var för hem. Ja, föddes på Söder. Var då? Södra BB. Ja. Ja. Växte upp i Lundagatan i Stockholm. Ja. Då kunde vi ha träffats när jag var född 20 år senare. Jaha. Ja. Bodde du också? I alla fall. Ja. Du bodde född på Södra BB och växte upp i vilken miljö ungefär? Ja, det var väl svetsaren och före detta sömmerskan som härjade där i lilla tvåan på Lundagatan. Mm. Kan man säga. Så du känner att du är född i Söder, arbetarklass på Söder? Ja, kan man säga. Mm. Min farsa kommer inte härifrån, han kommer från Roslagen någonstans. Mm. Flydde med sitt hem, sin tur, som jag flydde mitt hem sen. Du flydde det, triddes inte helt eller? Det är ingen som trivs. Nej, men mycket av det du gör, både det du sjunger och det du skriver om, handlar ju om uppbrott också. Hur du ledde längtan efter frihet. Mm. Den anarkistiska saker. Fast det är tidigt. Var du en ung anarkist som femåring? Nej, det tror jag inte. Inte som femåring. Jag var en ganska trevlig människa tills jag var 13 år, tror jag. Vad hände då? Ja, då blev det väl uppror alltså. Uppror. Mm. Var det musiken, det du läste som gjorde det? Vad läste du när du var liten? Huckleberry Finn läste jag väldigt mycket om och om igen. Jag förbannade mig själv att jag inte var född i en flod, alltså det hade varit toppen. Mm. Bygga en flott och bara driva iväg. Men så var det inte, jag fick med mig en Baggensfjäll. Mm. Mm. Baggensfjäll? Ja, den kan man aldrig... Byggde du någon flotte där eller? Nej, nej det var lite svårt att bygga flotte. Ja. De sjönk. Mm. Det var för tungt trä i dem. Men sen rockmusiken antar du kom i kontakt med redan som tonåring? Som barn tror jag. Jag var 6 år någon gång. Tror jag kom i kontakt med Elvis och Polank och sådär. Ja, det är inte ovanligt att ungarna tycker att det är roligt med. Nej, tror jag inte. Musikerna. Men kom det betyda någonting för dig? Det ser inte. Det måste. Den här frikänslan som vi talar om. Den här frikänslan som vi talar om. Uppkäftiga, för det fanns hos Elvis som ung fanns en sorts uppkäftighet. Ja, uppkäftigheten kom mycket senare. Men jag har glasklara minnen av det där när jag var 6 år och fick höra Elvis första gången. Så. Mm. Jag två äldre, de måste ha varit 31, säkert var de inte mer än 9 år, de här tjejerna som släppte upp mig till deras lägenhet. Och vi lyssnade på Elvis där. Min mamma kom och hämtade mig bryskt. Hur kändes det att höra Elvis första gången? Ja, det måste ha varit någonting oerhört, det som jag minns det. Så är det. Number 3, you're the cutest jam bird I ever did see. I sure would be delighted with your company. Come on and do the jail hot rock with me, let's rock. Go, go, go! Everybody, let's rock. Lay it on me, daddy-o! Everybody know what's up. We're dancing to the jail hot rock, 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 rock. Rock, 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 rock to the jailhouse rock. The warden said, hey buddy, don't you be no square. You can't find a partner, use a wooden chair. Rock, rock, rock. Everybody, let's rock. Rock, rock. Everybody in the cell block. We're dancing to the jail out of rock. Shifter Henry said the bugs for heaven's sake. No one's looking out a chance to make a break. När sa du första gången till dig själv, jag vill, måste bli rocksångare? Ja, det sa jag när jag var 9-10 år, tror jag. Jag fick en grammofon i julklapp och fick Klilla i julklapp. Han är första idol.
Ja, ja. Det var han. Det var han. Men annars har du inte varit särskilt lik Clifford Chase. Nej. Icke parallell utveckling. Kanske inte. Jag försökte laga ris och någon jävla indisk maträtt som var hans specialitet. Läste en sån här pop-team. Ja. Jag fick aldrig ner det alltså. Det var en stor besvikelse. Så jag knäckte sig lite. Men när började du ta rock mera på allvar? Eller när det kommer betyda mera för dig? Då var jag nog åtminstone 12-13 år. För tonårskillar i din generation då, betydde är rockmusikerdrömmen. Det var en dröm om en livsstil också, alltså frihet. Jo, det var det ju, mm. Naturligtvis. Först var ett uppbrott, sen var det en dröm om en livsstil. Jag menar att skaffa sig Beatles-frisyr och sånt där. Och, det är klart, det var en identifikationshistoria. Det såg jag, det var en sorts opposition också mot det vuxna samhället, antar jag. Ja, det blev det ju. Ja, särskilt när Bob Dylan klev in på scenen så blev det ju helt vansinnigt alltihop. Mm. Då var man ju inte människa längre i sitt hemma. Vad har Bob Dylan betytt för dig i livet? Ja, allt tror jag. Ja. Jag har lärt mig allt vad det gäller att skriva texter, skriva musik och stå på scen och allt det. Where have you been, my blue-eyed son? Where have you been, my darling young one? I stumbled on the side of 12 misty mountains, walked in a crawl on 6 crooked highways, been in the middle of 7 sad forests, been out in front of a dozen dead oceans, been 10,000 miles in the mouth of a graveyard, and it's a high, well, it's a high. Well, it's a hard, and it's a hard, well, it's a hard rain gonna fall. What did you see, my blue-eyed son? What did you see, my darling young one? Saw a newborn baby with wild wolves all around it. Saw a highway of diamonds with nobody on it. Saw a black branch with blood that kept dripping. Saw a room full of men with their hammers bleeding. Saw a white ladder covered in water. Saw 10,000 talkers whose tongues are all broken. Guns and sharp swords in the hands of young children. And it's a high. Well, it's a high. Well, it's a high. And it's a high. Oh, that's a high rain gonna fall. What did you hear? Mam lights on. What did you hear, my darling young one? Heard the sound of a thunder that roared at a warning. Heard the roar of a wave to drown the whole world. One person starved or heard many people laughing. Heard the song of a poet who died in the gutter. Heard the sound of a clown crying in the alley. And it's a high, and it's a high, and it's a high. Well, it's a high. And it's a hard rain gonna fall. Who did you meet, my blue-eyed son? Who did you meet, my darling young one? Met a young child beside a dead pony. Met a white man who walked a black dog. Met one woman whose body was burning. I met a young girl, she'd give me a rainbow. I met one man wounded in love, met another man wounded in hatred. And it's a high, well, it's a high, well, it's a high, and it's a high, and it's a high. Har du träffat Bob Dylan någon gång? Nej, aldrig. Har du inte försökt? Har du inte velat? Jag tror inte det går. Ja, tror jag inte det går. Berätta vem du är. Tjena. Har du inte haft lust? Mitt namn Lundell, jag kom från Sverige. Ja. Jag har alltid beundrat dig. Men när du var mycket, hur gammal var du när du hörde honom första gången? Jag var 14 år då. Mm. Någonting sånt. Men vad stod han för dig? Han stod för någonting
Ja, han var väl en nödvändig biljett till att fly från vuxenvärlden och fly från det, skolan och alltihopa. Jag menar, han hade ju luffat runt. Jag menar, hans myt var ju att han hade luffat runt, flytt hemifrån 7-8 gånger och försvunnit hit och dit. Och den myt som han byggde upp om sig själv passade mig utmärkt. Sen blev fler med folk själva. Gjorde du det också? Ja, en gång gjorde jag. Hur långt då? Jag kom till Osby. Jaha. Jublar om inte dagarna försvann som är utan inne på. Jag känner mig vilsefull och du vet så väl att jag inte passar i. Att jag kvar i just ingenting. Men om vi ses igen att vi två kämpade en gång för länge sedan. Vi har varit inget tyvärr. Att du får dig precis som en kvinna och du bluffar precis som en kvinna och du älskar som en kvinna. Men du smärtar som ett litet barn. Myten. Det är en av de myterna som ligger bakom Jack. Ja, i och för sig. För Jack det är då, ska vi berätta för dem som kanske inte vet, men Jack är mycket välkänd också. Berätta om Jack. Jack är en roman som du går ut 1974 på Vasaröv. 1976. 76, va? 76. Berätta om Jack. Ja, det är väl bara en bok, stort sett. En roman, en så kallad roman om ungmans utveckling under 5 års tid. I Stockholms hetsiska värld och han gjorde en avstickare i Gröna vågen neråt Norrköpingstrakten. Mitt i boken någonstans. Det är väl en roman. Vad han gör för någonting. Och han lever i olika former av bohemisk värld kan vi säga i Stockholm. Sant. Det är säkert mycket 60-tals typ uppfattade, 70-tals typ. Skulle inte kunna tänka i ja, kanske i Sverige på 50-talet, Amerika kanske. Amerika kanske, ja. Men inte här. Jag tror inte det. Jag vet ingenting om 50-talet. Va? Men det förutsätter lite grann så att 60-talets frihetsidéer. Ja, det som man kallar för också. Det är en sorts hippie-roman. Kan man kalla det för lite grovt. Det kan man säga. Du gråter inte vad jag säger. Jag gråter inte vad jag säger. Jag applåderar inte heller. Jag har sagt så mycket om den här romanen. Eller jag har läst så mycket om den som jag inte visste själv. Jag visste inte själv vad du skriver bok. Jag menar allt det här med sex, droger och... vad det nu var mer. Men du ville berätta om egna och andra upplevelser. Din generation låter väldigt högtidligt där, för det är inte 100 000 människor du berättar om. Det var aldrig min jag skriver några generationsroman eller någonting sådär som du kallade det förut. Jag ville skriva en bok bara. Nu ska vi be dig att berätta på stund, tror jag att säga, om den här boken. Det är alltså ett gammalt rapportinslag där du först läser ur boken i en föryngrad upplaga, så att du är en föryngrad upplaga. Och sedan får man se ett inspelningsreportage som gjorde för den här filmen, nämligen filmen av Jan Halldorf strax efteråt. Detta får vi se alldeles snart. Tack. Kommer det. Good old times. Ja. Bert och jag satt och slappade på tomten efter en nätt middag. Vi drack hark och bedömde våra utsikter som ringa. Puberteten är över, sa han. Jaså, sa jag. Puberteten är över, sa han. Jaså, sa jag. Puberteten är över och vi måste ta itu med oss själva. Jaha. Vi måste se till att få något gjort. Vi måste få någonting ut av tillvaron. Vi kan ta med fan inte sitta här och pimpla bärs i all evighet. Nej. Trots ett pris på närmare 50 kronor i bokhandeln har Ulf Lundells Jack blivit en försäljningssuccé. Boken handlar om Jack och hans kompisars liv, knarket, spriten, ölet, tjejerna, polarna och vilsenheten. Berättelsen är till hälften självupplevd av Ulf Lundell. Tar ni kamera? Går!
Börja! Det är det livet Janne Halldoff nu vill skildra i sin nya film. Och det här är bilder från filminspelningen som idag började på Gotland. Här hur Stockholmsgänget härjar runt på Gotland sedan de får tag på hasch i Visby. Överhuvudtaget handlar boken, och förmodligen också filmen, om hur delar av en generation genomsyrades av ett förakt för det etablerade, ett förakt för ordnade förhållanden. Vid sidan av de politiskt engagerade grupperna levde Jack och hans gäng med filosofin: vad spelar det för roll om 100 år? Skit i om man kan stoppa dem. Nej, det går. Det är ja, det här var alltså då för 4 år sedan när Jack gjordes. Mm. En del var 4 år yngre och 4 år kortare år. Det känns som 40 år sedan. Ja, för det. Du har upplevt så mycket. Ditt liv har varit omfattande. Ja, det var en jävla karusell runt det där. Mm. Men du lever alltid i en karusell, gör du inte? Nej, nej. Ofta, nej. En sansad man. Det är myten. Myten, tror jag. En sansad karusell. Ja, en sansad karusell. Ja. Det går ganska långsamt. Det stannar upp ibland. Ja, jag får kliva av ibland. Okej. Okay. Hur som helst ska vi titta lite grann på ett stycke ur den här filmen Jack, som är regisserad av Jan Halde för den. Mm. Och vi ska då titta på ett stycke där Jack och ett gäng deltar och vandrar en från början städad fest i en Östermalmsvåning till någonting helt annat. Det får vi titta på nu. Jag önskar jag varit med. Han har jobbat jävligt mycket som sjöman. Ja, det här var en bild ur författarens ungdom. Var det sanningsenlig? Var det så här? Nej, jag har aldrig varit med på sådana fester. Men du har... Ja, jag vet. Ja, det är klart att jag har gått vilt till, men jag har aldrig varit med på några strandvägsfester. Så... Men det har du önskat det? Vad har du varit med på den här? Ja, det är en inboende önskan att komma upp och röja lite på strandvägen. Ja, du har ju många år kvar förhoppningsvis. Ja. Men i alla fall, Jack. Är det en självbiografisk bok överhuvudtaget? Är det bara festen som inte är självbiografisk? Nej, det är ingen självbiografisk bok. Mer än att det finns händelser som jag har varit med om. Men det är mycket lögner, försköningar, förfuglingar som det är alla romaner. Och drömmar. Och drömmar, ja. Självklart. Nu blir det här har ju blivit en av de mest stilbildade, de mest mytiska romanerna i sitt årtionde i alla fall i Sverige. Men som pratas mer om och som kanske också mest imiterad livsstil av alla romaner som jag kommer ihåg från det här årtiondet. Mm. Vad tror du att det beror på? Så många har i alla fall känt, upplevt den här stämningen, fångats av stämningen, atmosfären i den. Inte sant? Mm. Vad tror du det beror på? Ja, jag kan inte svara, men jag vet inte det. Alltså, det är väl kanske sättet att presentera ljuva drömmar på. Möjligen. Mm. Men också att de ljuva drömmarna delar så många andra. Ja, antagligen. Jag träffar folk som bara tycker om den här första delen av den här boken. Resten tycker de är skit, va? Varför det är för tråkigt. En massa andra tycker att det första är skit. Men slutet är olika prosa i de tre olika delarna som jag ser. Vad jag vill göra med den här boken då? Annan prosa för att beskriva hur han utvecklas. Alltså, första är sättvis mer litterär prosa. Ja, det vet inte jag. Sådär sjok. Jag tyckte det var. Ja. Men det här, kom det som en överraskning för att boken fick så starkt gensvar? Ja, herregud. Den trycktes ju 2000 ex. Jag var väldigt glad för att få ut en bok utav. Mm. Sen blev det ju kaos. I stort sett, va? Då var du plötsligt en litterär celebritet eller kändis. Ja. Ja, litterärt odjur. Ja. Hur var det? Var det svårt att klara av det? Nej, det var roligt i ett år, men sen var det ganska jobbigt ett tag. Mm. Nu har det ju Jack inte bara blivit omtyckt och berömt, han har också
kritiserats för den här livsfattigheten, eftersom det är romanen med livshållning ganska mycket, så har man sagt att de här människorna är egentligen ganska apatiska. Att de flyr från ett ansvar. Är du en sorts är du ett ansvarslöst irrbloss som förför ungdomen? Nej, alltså det var ju inte, jag kan inte skriva böcker för att förföra någon ungdom. Jag berättar bara om vad jag upplevde, eller upplevde här på plats i fysik, alltså i psyke, vad jag ville uppleva. Nu har jag berättat om. Sen förför en ungdom, tycker jag inte. Okej. Man har då skjutit in sig speciellt på knarkromantiken i Jack. För det är ju så att det här gänget i boken, de knarkar ganska friskt. De får också, och de steker hasch och våpnad. En som vi tycker idag lite naiv inställning till haschromantiken då. Man visste inte då, man vet nu kanske. Hur uppfattar du den här kritiken själv? Du har, Gotland menar att du har infört haschet. Man har begärt att du ska göra avbön. Jag kan inte åka dit och göra någon slags avbön. Det går inte. Men man kan ju förstå kanske. Det är inte förmetet av mig att sitta och säga att jag har lockat en massa människor till Djurgården eller till Gotland. Det, jag vet inte om litteratur har sån stor kraft på folk. Men om det har blivit så är ju, kommer jag ändå missuppfatta den här boken ganska mycket, för att någon slags haschromantik finns det kanske i början av boken, men man ser ändå hur det går för folk som går på den här trippen om att det, livet är en haschpipa, ju mer med hasch man röker ju roligare det blir att leva, va? Vilket är helt fel. Då ligger man ju bara där till slut. Hur ser du på den mycket intensiva kampanj som förs mot haschrökning och andra droger idag? Ja, just nu tycker jag är ganska hysteriskt, faktiskt. Hur då? Ja, det är väl, det är ju ingenting annat man snackar om just nu. Det är ju sprit och droger, jag menar, det måste finnas något annat att snacka om också. Det är klart att det inte är roligt när 12-åringar ramlar omkull på tunnelbanan och spyr ner hela vagnen och är skitfulla och allt det där, liksom. Det är jävligt tragiskt. Men det är någon slags, jag kallar det för hycklerisk stämning, va? Bland annat mellan hyckleri och hysteri, som jag inte riktigt klarar av. När svensken ska göra någonting riktigt propagandamässigt, då blir det med fan på alla kanoner med en gång. Det finns ingen nyans längre. Så jag vet inte om man törs ta en sup på midsommarafton. Det får man väl göra något slags reservat. Du vet göra tv. Men hur som helst så kan man säga att du har gjort en sorts sjungen avbön i den nya konserten. Ingen avbön. Jag beklagar att det blev uppfattat som avbön. För var det inte alls. Jag skrev det innan. Det heter innan det här stackars Jack. Ja. Innan, långt innan det här hände på Gotland. Och det här som har hänt nu. Det här är en sång som jag har skrivit till de människor som jag kanske tror har läst den här boken och fått fel uppfattning om vad Jack och hans polare stod för. Då ska vi i alla fall höra och titta på det, stackars Jack nu, från konserten. Stackars Jack, ja jag vet att de kallar oss pack. Och vi skrattar och glatt och så. Tack för den som bär till himlen. Som är ingen, eller hur, stackars Jack? Piper och pulver och smack. Och det går man bara back. Så slutar nu min vän. Det är länge sen. Kanske kan vi mötas igen. Men också du måste kunna ikapp oss alla. Och jag tror vi ska komma och behöva varandra. Om vi någonsin ska komma någon vart. Stackars Jack. Lämna parken, hösten är på väg. Lämna allt det gamla steg för steg. Ha en titt i fönstret där. Ärligt talat vet du vem det är. Så klok, så dystert tillbaka. Stackars Jack. Den braja är ingen attack. Och ölburken där vid din klack är tom. Och leken slut, så torkar din trut. Och gå innan allt som är kvar. Stackars Jack.
för ett tätt eget frans och frack. Stackare man helst går förbi, och när sen kvällen kommer är du ensam kvar. Och ensam är ingenting annat så som du måste fylla i kapp och samla. För att vi ska komma och behöva varandra, om vi någonsin ska komma någon vart. Jag ångrar nästan att jag gjort det där, för att det uppfattades som en slags avbön, va? I demokratisk europeiska arbetarpartiets och framtidsfolkets anda, vilket inte alls är, utan det är en sång till de som har läst mina böcker och lyssnat på mina plattor. Va? Mm. Och så har den uppfattats av dem som gör det också. Precis, man ska bli någon slags, nu har den förlorade sonen kommit hem och sådär, och det tycker jag är skit för mig. Han har inte kommit hem, han är på turné. Han är på turné, han är fortfarande en buse, men en glad buse. Genom livet. Det är själva hållningen i dina böcker diskuteras mycket, är allting du gör. Det finns, delvis är det, som vi sa, anarkistiskt. Det som du vänder bort från ett samhälle som är stelt, tryckande, obehagligt att leva i, underformerat. Men då har framförallt moraliserande kritiker av olika slag hävdat att det är ingenting som du kämpar för. Det finns inget alternativ, det finns inget klart politiskt alternativ i världen där du gör. Gör det. Har Lundell en ordentlig politisk övertygelse? Nej, Lundell har inte det. Han måste mogna lite till, tror jag. Mm. Jag har inga klara politiska budskap i det jag gör, va. Men det där tycker jag är en kvarleva från 60-70-talet, att man ska ha det. Hur ska man kunna ha det i den här kaoset som råder nu? Jag kan inte ha det i alla fall. Jag vill undersöka hur människor har det. Du sysslar med att registrera och skriva poesi och det kan man säga, ja. Detta kaos för sig. Man känner av att det enda som finns som är någonting att ta på, som man känner att du tycker det är någonting att ta på, som är någonting att hålla sig till, det är en sorts livsberusning. För det andra stort ord, en sorts romantisk livsberusning. Som är oerhört romantisk ur sitt slag. Och den, ofta så handlar det om kärlek, eller hur? Och kärlek med så stort K som det fanns. Jag är gammal, jag är fransk 30-40-tals poesi. Jag tror det är blank asfalt, det är ensamhet, det är natt. Det är ett stort allting. Ja? Mm. Och det är en sorts i den tomma staden. Mm. Och där drömmer du då ofta om kvinnor. Mm. Och då hade jag tänkt att vi skulle spela som heter Som ingens kvinna. Ja. För detta, så vi snackar vidare. Okej. Okay. Som en skol ett dåliga fällor, som man hoppas att läran ska gå i. Utan sviker ingens kropp efterfångad och följd, som inte kan ta sig loss. I ditt hjärta är inte fiken. Vintern är vårt band och vårt försvar. En sommardag ska vi tvingas dula ner på knä i den eld. Det är båda söt men vägrar sig. Ja, är det här vad Lundell anser om kärleken? Det här är vad Lundell anser om kärleken ibland, ja. Mm. Ja. När det är smärtsamt. Såklart. Men det finns andra tonlägen också. Ja, jag skulle vilja skriva en riktigt glad kärlekssång. Men varför inte jag gör det? Varför gör du inte det? Jag ska göra det. Varför gör du det? Jag vet inte. Man har... Dina texter, det här tomläget i dina texter är väldigt ofta recenserat lite grann.
lite pessimistisk. Och det verkar som du tyckte om att vara lite resignerad och lite ledsen också. Det finns behaglig melankoli finns också. Det kan väl ligga någonting att man måste skriva av sig det, va? Mm. Livet är inte så fruktansvärt lätt att leva i alla fall. Om man tittar på det in i skrymslena så är det ganska hårt att leva. Eller svårt att leva. Svårt för människan att leva. Varför tycker jag det? Jag sitter inte här och försöker Man skriva glada visor. Nej, ja, men folket det marscherar vore efter. Väl härligt om man kunde göra det. Såna här riktiga marscher och saker. Tyska. Upp till kamp. Tyska marscher. Ja, det är fint. Östtyska. Och tyska slagers till också. Ja. Men det är alltså inte mycket hopp som du delar ut till. Jo, i omvänd form är det. Hur då menar du? Ja, det kan skänka tröst. Att man beskriver smärtan? Ja. Ja, det blir mycket. Efter skildringen av det vi kan visst bättre kan kalla för hippie-generationen, Jack, så skrev jag ut en roman som heter Sömnen. Mm. Den handlar om sångaren Johnny Cosmo. Tommy Cosmo. Ja. Och han är, så vitt jag förstår, lite grann av ett självporträtt. Lite grann, ja. Mera lik Jack. Mera än Jack, förlåt. Har du plundrat mera gemensamt? Ja, jag skulle nog aldrig ge mig en kast och bygga måsar och sådär. Men hur bygger han måsar? Ja, han bygger ju en mås för att han vill övervisa sig själv och övervisa andra att det fortfarande finns någon hopp i det. Men den här sömnen, vi snackar om håglöshet 1980-1981. Det fanns ju redan då, 1977 som den skrivit, givetvis. Det fanns ju tidigare ändå. Varför heter boken Sömnen? För att den handlar om sömnen i samhället. Kan du föra det lite? Ja, numera vet ju alla vad det är för någonting. Men alla snackar ju om håglöshet. Alla bara hänger och alla gör inte det, men många hänger och är väldigt trötta på allting. Man orkar inte göra någonting, man orkar inte ens tänka på vad man ska göra med veckan, om man ska orka göra med sin framtid. Tommy i den här boken är ju väldigt förbannad på att folk inte har någon känsla för uppror längre. Så du är ganska tidigt ute om den svenska håglösheten, kan man Nej, säga. Det tror jag inte. Ja. Men håglösheten är mer exponerad nu då? Den fanns ju där och redan, va? Alltså, det finns ett annat stycke här som jag tänkte läsa om. Just det här, en promenad där han möter den svenska håglösheten. Gud, vad ska kungen och Silvia tycka nu alltså? Va? Nu får jag aldrig komma på någon kungafest. Ja. Är det här? Ja. Inåt city Sveavägen fram, bortom Handelshögskolan erhör ett litet fantasifrö. Vid en tobaksaffär satt en löpsedel med följande skräckfundering. Blir det en liten prins eller blir det en liten prinsessa? Det fanns alltså plötsligt en möjlighet att bry sin valmöt med något verkligt väsentligt. Skulle det bli en liten prins eller skulle det möjligt falla sig så att det blev en liten prinsessa? En prinsessa skulle naturligtvis vara oerhört välkommen, men en prins. Tänk om det ändå blev en liten prins. Och fasa. Tänk om det skulle gå så illa att en blandning av drottningens mörka hy och konungens krulliga hår skulle utfalla en liten negerprins. Eller en liten negerprinsessa. Tänk om det blev så. Små siamesiska negertvillingar, en prins och en prinsessa. Eller två prinsessor. Ove. Fast skulle nog bli en liten prins ändå. Med lite brunt lockigt hår och konungens blå ögon. Det skulle nog bli alldeles säkert. Så var det prinsessa sen, och när den här recenserades i Aftonbladet så var det under rubriken Ingenting händer under Fälldins ära, men det beskriver ett jävla ös. Det här Cosmo, han åker alltså upp till Åre för att tänka över världen. Och det gjorde du precis också själv efter den här boken, inte sant? Så tillvida var han profetisk. Du levde i Åre under ett halvår, tror jag. Ett och ett halvt år. Ja. Varför gjorde du det? Det var på grund av den här karusellen som följde på det här med Jack. Alltså. Mm. Det blev lite mycket till slut. Det var ju väldigt roligt i början, men sen blev det ju lite... Sen kom fienderna. Stack upp sina huvuden. De som förberedde det att det var moraliskt vad du skrev. Den gamla fina svenska avundsjukan visade sig också. Mm. Så det var väl lite pressade. Så har du mött också? Så fick jag ju barn där i samma del. Så jag tyckte inte att min son skulle behöva... växa upp i det och släppas fram och tillbaka sin barnvagn på Hornsgatan. Mm.
Fast jag kanske inte behövt flytta så jävla långt som något i fjällen. Hur var det då? Tvinnes du med? Jo, det var helt vackert där uppe. Väldigt fint. Jag lägger tillbaka till det idag. Du åker aldrig lite hälsa på? Jo, det är. Självklart. Men därifrån skrev du en roman i alla fall som heter Vinter i paradiset. Ja. Som utspelas där uppe också. Ja. Och där är en ung knarkkurir som blir nedslagen och så hamnar i Norge, tror jag. Ja, så, han vaknar upp i Norge. Ja. Och sen blir han upplockad av en succéförfattare som heter Julius Tonke. Ja, först blev han upptagen av upplockad av någon norska där. En dag, norsk band. Ja, just det. Ja. Intriger. Ja. Det här är en väldigt dyster och instängd bok. Det handlar mycket om en sorts maktkamp mellan den här unga mannen, Tonke. Ja, kan man säga. De är så instängda i den här fjällvärlden. Där det är ont om människor. Det blir mer renodlade mänskliga konflikter. Ja, de förlorar allihop. Från början någonstans. Tonke är väl den som är mest förlorad. Men det är inte så, det är så svart. Det finns en humor i det. Det finns en bottenhumor i det. Jag tror att folk tyckte att det var roligaste bok jag skrivit. Roligt svart? Ja, ibland är det så jävligt så att du kommer hit, va? Det kan inte bli svartare. Och plötsligt så fixar livet till ett steg till in i det svarta. Vad ska man göra då? Det är bara att lägga sig ner och skratta åt hela eländet. Det är det som är kallt för gallhumor också. Ja, giljotinhumor. Du som inte dansar inte ska. Eller hur? Han ska låta dem påta leva. Sen i alla fall så flyttade du från Åre och ner till Stockholm igen. Ja. Hur kändes det? Ja, det kändes som att komma hem, naturligtvis. Stockholm, du är bland annat så är det en väldigt bra skildrare av Stockholm, tycker jag. Som jag gillar Stockholm också så har jag uppmärksammat det. Hur skulle du beskriva Stockholm som skillnad från andra ställen?
Ja, för mig är ju den enda staden jag skulle kunna bo i Sverige, va? Det finns ju allt, jag menar, om du ska skriva böcker, behöver du ju bara gå ut på gatan här. Några kvarter. Så har du förmodligen en roman, va? Allt händer ju här. Det är ju visserligen en småstad det här, men det händer lagom mycket här. Man hinner registrera det. Det finns många livsstilar i Stockholm också. Ja, visst. De kan man söka upp, man vet var de finns. Man kan undvika, du har skrivit ganska roligt om livsstilen i Vasastan. Vi ska hitta det, för att det är ett bland konstnärer och halvkonstnärliga människor, vilket uppskattat ställe. Nu kan vi läsa lite stumt här, som börjar. Nu blir de arga på mig, nu kan inte gå på Svensson och Butler igen. Det är trevliga krogen. Ska du läsa detta? Ja, du läser det. Fan i helvete, nu ligger kärringen Sandersson, eller om det nu är Mandersson, och ruttnar kroppen av sig där inne. Mitt i sommaren. Den där kväljande doften av det, i den så tysta trappan. Orört. Jag hade aldrig gillat Vasastan och skulle aldrig komma att göra det. De gamla var ju en anledning de berörde, som berörde mig. Just då, för jag var tvungen att leva på Karons brygga. Sen var det de unga Vasastaniterna. Dessa märkliga plantor. Man mötte någon gammal polare på någon gråtmild promenad i trakten runt Kattesgatan, och man kom i sandstråk och man sa: nej du, jag trivs jävla i min bidé, inte min vidare i de här snobbkvarteren. Snobbkvarteren, vad menar du? Genmedlens polare. Östermalm, grabben, där finns det snobbism. Självklart, där finns snobbism, okej. Okay. Kapitalsnobbism. Ridbrallor, rutig keps, årstustövar och style. Men uppe i Vasastan, eller Kvasastan som jag plegar kalla stadsdelen, där uppe ska du se den verkliga stylen. Där bor således här från Multums och fru av T-salongs och vernissage, kära söner och döttrar. Den kapitalstarka, den adliga, den intellektuella överklassens avkommor. Efter att ha hoppat av frimodiga och fantastiska. Min vän, ta din dag till restaurangen Svensson och Butler. Du ska få uppleva ett fenomen som är hart när omöjligt att i ord beskriva. Men som var fårade hjältar som jag och andra exilbundet skulle kallas vasanismen. Detta fenomen uppstår i sällskap på och gärna över 10 vasaniter samlade i lokal samtidigt alltså. Du kommer strax att drabbas av turbantrauma av damerna i sina brögger turbaner. Kanske en släng av murajacks migrän. Kommer över i åtsynen av den intellektuella murslevs kakafoni som slaskar omkring över de högst omedvetna finskolarna. Åh helvete, det är så förbannat tjusigt och avspänt och flärdfritt och sunt och riktigt och modernt och nymodigt och säkert och intimt och förståndigt. Och ändå upplever du att hela den lilla lokalen vibrerar av ångest, låsningar, blockeringar, komplex, struligheter, förträngningar av de tyngsta sorterna. Där har du vasastanismen. Förlåt, Vasastan. Det var inte meningen. Det var nog då. Du vill inte jag bodde där. Ja. Mm. Du vill inte känna dig hemma i några kotterier eller jargong eller livsstilar färdiga. Men du vill stå fri, har jag känsla av. När man får se upp med allting, tycker jag. Då är man ju torsk. Det är många fällor som blir där. Det är tråkigt också. Ja. Men om de blir trend och åka rullskridskor två veckor efter har jag tänkt att du skulle köpa på rullskridskor men inte hitta några. Mm. Och sen blir det plötsligt träd, ja, men då är det ju torsk. Då får du åka rullskridskor på jämfört. Alltså. Men du ironiserar istället över det trendiga. Jo, det måste nog göras det också. Vilken del av stan trivs du bäst att bo då? Eller var bor du? Nej, jag bor utanför stan. Mm. Men vilken del av Stockholm skulle du välja själv om du fick välja? Ja, jag bor på Söder som jag uppföljde där. Jag har bott där. Mm. Men herregud, om jag träffar folk på Vasastan eller Kungsholmen eller Östermalm och de har bott där i sitt liv, vad kan jag säga till dem? Ja, vad kan du säga till dem? De är rätt i sina upplevelser. Ja, men det är mer det här pretentiösa som du... Ja, men i Vasastan fanns det ju någonting. Fanns det en slags koloni av någon slags kvasi-intellektuella människor som åkte omkring gamla PV-duett och väldigt tjusiga sådär. Som jag tyckte var ganska märkligt. Har de reagerat på det här? Det är liksom... slagit mig. Men nu lever du alltså mellan turnéerna ett ganska borgerligt liv med flera hustru och flera små barn. Så borgerligt man kan leva om man skriver böcker och gör sådana saker. Så gör det. Har det här barn betytt en större skillnad för dig? Det gör ja, visst. Oerhört. Skillnad va? Ja. På gott och ont förstås. Men...
Från livet till musiken. Vi lever sin musiken idag. Du har utvecklat sig det som rocksångare själv under de här åren. Vi satt alldeles nyss och hörde på någon grej från 1975. Och hur skulle du själv beskriva utvecklingen? Du sa att det här var tamt och snällt det du gjorde då, när du var liten. Nej, jag var ju väldigt rädd, skräckslagen när jag gick in i studion för första gången. Och hade aldrig träffat några musiker. Jag var ju en sån här människa som satt hemma och gjorde tejper och smög mig till grammofonbolag om natten och la dem deras brevlåda, ja. Ungefär. Men nu känner jag musiker, kan jobba fritt med dem. Jag är ingen musiker, va? Jag kan skriva melodier, skriva texter, men jag måste alltid ta hjälp av en massa musiker för att kunna få fram det jag vill ha fram. Men nu är själva apparaten kring musiken mycket större, alltså, eller hur? Nu reser du med, förut var du nästan ensam, men det var ganska dyrt. Men nu är det stort pådrag, intressant. Hur många bussar vet jag inte. Ja, nu var det på ett par bussar och mycket folk och sådär. Men det är kanske inte någon ideal att göra i Sverige, ha så mycket folk. Men det är chåsfria nu för min del. Jag kan uppträda naturligt med folk. Jag kan sticka in i studion och ha kul med dem. Jag tycker... Jag behöver inte stå där och undra, vad fan är det här liksom? Jag menar, först om man hör sig på en bandspelare på en platta, då blir man alltid skräckslagen. Vad är det här för någonting? Så här skulle det inte låta. Varför låter det inte som Cliff Richard? Eller vad fan du vill, va? Men det är intressant på den här konserten som jag var på då, på Göta Lejon i Stockholm. Så var det påfallande, delvis var din publik lite äldre tror jag det var där, och publiken. Det var väl största delen upp i 30-årsåldern en del. Det kanske var i Stockholm. Fast de gick utan käpp. Och det var påfallande att de kunde dina texter där, så inte så hemskt lätt att höra dina texter där. De sitter i den där akustiken. Men de kunde, de satt och sjöng med hela tiden. Och det där är inte så oerhört lätta texter jämfört med andra rocktexter, så är de poetiska, de är ganska täta. Jag tror att de tycker att de är bra. Ja, kanske. Att jag tror att det kan vara väl så mycket texterna som musiken ibland som de fäster sig vid. I högre grad hos dig än hos andra. Jag tror det är i högre grad texterna hos mig än musiken. För musiken kan halta lite grann. Fortfarande. Men du uppfattar dig själv som en rockande poet eller vad? Ja, jag skulle inte kunna göra en platta som var instrumental, va? Utan jag vill göra texten är viktigast för mig. Och berätta någonting, va? Naturligtvis. Vad är det du, man ska sammanfatta, vad är det du vill berätta för din publik? För det att Gud inte har visat sig än. Ungefär. Där, men om jag speglar min smärta och glädje så är det ju förhoppningsvis så att om jag gör det på rätt sätt och beskriver det på rätt sätt, så tar det en till sig som lyssnar på det, va? På rätt sätt. Om jag kan berätta det rakt in i hjärtat på honom eller henne, så det är klart att folk tar det till sig då. Tror jag. Måste jag vara jävligt ärlig mot folk. Men det ljuger, va? Minns du den sommaren? En död tid igen. När de flesta går letar efter lyckan, en annan är full och letar efter krukan. En tredje polis och samlar på
sjönk en båt. Långt i sommar, långt i vår, tänd en brasa och torka ditt hår. Bärga båten och lägg upp den på land. Snart ska vi segla igen. Vart vi vill. Kommer min fan. Är detta slutet, Kevin? Du måste ha en separationsordning. Det får han för något. Han är lång. Han är flashen en hel del cigarro. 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 Vi delar min. Alla kan se att det här är en vanlig cigarr. Det här är ingen sån här Mina Hagen Marlboro. Det här är en vanlig cigarr. Brittmäster. Gjord i Jamaica. Brown sugar. Ja, det kommer faktiskt bra. Det kommer faktiskt kärlek. Klippa en del. Och berätta om det med dig. Det är skit jag. Staser. Flykt, blod och rum. Kanske bara löner i mitt innersta natt. Bara försöka locka fram ditt ljus. Natt, jag vill inte en människa för när. Men det är långt ifrån lätt att leva så tätt in på människor som inte längre törs tänka på vart det bär. Ligger som en mur och vill ha mig att sova när jag inte kan. Det är lögnsgrepp jag vill ta mig ur. För att om någon gång blir hel och sann. Natt, det brinner en eld i din svartaste sko. Stigande dit har jag följt en bit. Låta mig hindras av de drömmar som dog.